Hallå, Alba, så här. Jag kommer med en liten update-video, eller om man säger så. Ni får kolla på, vad heter det? Happy Wheels i bakgrunden. Som ni ser så har jag ungefär 94 subscribers just nu. Eller ja, jag vet inte hur många jag har när jag lägger ut där, men ja. I alla fall, när jag har 100 subscribers så tänker jag spela in en setup-video till er. Så, ja, om ni nu vill ha det. Jag gissar på att ni kanske vill ha. Men, så då kommer jag visa lite vad jag har och ja, visa kanske mig själv, får se. Jag vet inte. Sen, ja, så när jag har 100 subscribers så kommer det ut. Eller ja. Det kanske kommer ut lite efter det, men jag ska få ut det så fort som möjligt efter det. Ja, så det var en sak jag skulle snacka om. Sen är det lite med gameplay. Sen har det kommit ut någon kommentar på ett tag. Något gameplay, men det är för jag inte spelat så värst mycket. Och när jag väl har spelat har jag spelat med Achilles och försökt hjälpa honom att få en mob. Så jag har inte direkt fått någon bra gameplay än. Och jag har inte så, några på lager eller vad man säger. Ja, jag körde väldigt mycket GVK också på MV2 så. Ja. Och ja. Sen får ni gärna kommentera om ni vill att jag ska, ja, om jag ska göra kommentarer på Happy Wheels, alltså den ni kollar på just nu. För jag tycker det är skitkul att se, att spela, och jag tycker det är skitkul att kolla på också. Men jag vet inte om ni tycker det. Och ja, det är det enda problemet. Så det får ni väldigt gärna säga. Och jag är jättekass på Happy Wheels som ni ser, men ja, jag har spelat typ 4 gånger tror jag. Och snart ska jag köpa nytt grafikkort också. Jag fyller år på måndag, alltså 2 april. Och ja, du ska köpa ett nytt grafikkort. Det var ett TXT Radeon HD 6870 tror jag det var. Ja, det var helt billigt. Och man fick med Battlefield 3 på det. Jag har en Battlefield 3, men det fungerar tydligen inte på min dator. Min dator ska klara av det, men ja, tydligen inte. Men ja, så då hoppas jag på att Battlefield 3 fungerar, och då kommer jag nog troligtvis göra gameplays på det också, och commentaries. Ja, och då kommer jag nog kunna spela Minecraft också, för just nu så är det något fel på mina drivrutiner. Jag kan inte ladda ner nya, verkar det som. Så mitt Minecraft är helt CP och det blackscreenar, så då kommer jag troligtvis kunna lägga upp Minecraft igen. Och ja, ni får se till om ni vill att jag ska ha Minecraft upp på kanalen också, för jag tycker det är svinkul att spela. Och jag gör ju visserligen Let's Plays på det, men ja, jag vet inte ifall ni vill se det heller. Och ja, nu ser ni, jag tar mig in i mål med död, men jag tycker det räknas ändå. Ja. Och sen, är det något annat spel ni vill att jag ska spela? Något random konstigt spel, så kanske jag kan fixa det. Så det är bara att säga till om det är något spel, så vi får se vilket det blir. Och just den här banan är kass på. Den var fan skitsvår, det går inte bra heller. Men vill ni att jag ska lägga ut något annat spel, så skriv det i kommentarerna under här. Och ja, jag får se. Det beror på vad det är för spel också. Ifall ni skulle vilja ha Skyrim eller någonting, så kan jag troligtvis spela in det. Ja, fast jag har inte köpt Skyrim, jag har crackat det, men ja. Och sen, ja, nu tog gameplayet slut här. Men ja. Ja, jag råkade ta för lite såna grejer som jag kan göra så här. Så, nu har ni det igen. Men i alla fall, och sen Kod 4, vill ni att jag ska lägga upp det, eller är det något ni bara skiter i liksom? För jag älskar Kod 4, det är nog det bästa kodspelet jag vet, och jag gör gärna gameplays på det. Bara att det är lite jobbigt att recorda tycker jag, men ja, det ska nog gå bra så.
Men så ni, där får ni också skriva ifall ni vill att jag ska spela. Och vad ni vill att jag ska köra ifall jag vill. Ni vill att jag ska göra en speciell typ. Vad heter det? Någon speciell serie på det eller ja. Eller om det är något annat ni vill. Någon annan serie ni vill att jag ska göra. Road to Commander kommer jag inte kunna göra för. Ja. Det var kass på. Men jag tror att det var allt faktiskt. Så ja, jag har något annat att snacka om. Men ni kan ju kolla in att DX Achilles X kanal finns i min subbox. Grym kille. Och jag har gjort hans YouTube background. Och just det med YouTube background, så jag kommer inte kunna göra det till massa folk längre, för jag är GFX för en klan, så jag har fullt upp och jag gör bilder till Akille, så ja, bara så ni vet det. Ja, men jag säger hej då här. Hej då.